Ja, mycket väl. Välkomna ska ni vara till Gävle den här lördags eftermiddagen när Brynäs tar emot Örebro i ett högintressant möte. Nu är vi redo. Här i Gävle, toppmötet mellan Brynäs och Örebro. Där stod tillsammans med Söderström. Arnesson. Bernström till Quenneville. Leino. Åkning här, Björnen. Han får ta på pucken. Björnen med den här möjligheten åker in i Källgren. Och pucken i mål. Det pekar på mål från Wessner. Och Örebro-spelarna jublar när Björnen fick det där läget. Fram till Glenn Gustafsson kommer in på den där ytan. Och det blir en retur. Pucken ligger lös. Och Mastomäki fanns där och försökte. Backström. Så kommer signal. Det blir irriterat. Gustafsson och Mastomäki kvar där inne. Lindblom får den bortre delen. Trader. Upp till Kinnvall. Skott kommer från Josimov! Brynäs kvitterar 1-1! Poistola. Poistola. Blir det retur för Poistola. Och Källgren ligger där. Och Brynäs reder ut den situationen. Har med sig Ölund! Oh! Vilken möjlighet i den spelvändningen! Och Anchen med en bra räddning. Men Linus Ölund där från egen zon. Han blockerar skottet, vinner pucken. Det här läget för Söderström. Passar! Och det är vackert! Och Mix Indrasis ger Brynäs ledningen. Kossila. Kossila går igenom och gör mål! Kalle Kossila reducerar till 2-2. Första kedjan producerar igen. Rudin. Nu får en tackling utav Wikman. Ah, den tog illa. Efter videobedömning. Beslutet på isen fast där. Så vi har 5 plus game check i det här. Färdig spelat för Wikman. Jus till Indrasis. Kopecka i mål! Jack Kopecka gör 3-2! Kommer inte förbi Greg Scott. 2-0. Det är friläge. Trevino! Nej, inte! Överlista Antjärn och kommer tillbaka! Och då är det mål! Greg Scott! Mot det tomma målet. Kopecka i mål! Jack Kopecka gör sitt andra mål. Och det är 5-2. Och Brynäs vinner med 5-2. Tar sin femte raka seger.